Inom Ruggedized har vi jobbat här mycket kring att hitta sätt att samarbeta mellan de olika aktörerna som var involverade. Vi har försökt skapa energieffektivare system. Vi har försökt hitta sätt att kunna samarbeta kring affärsmodeller och olika koncept och så. Och det här bidrar ju då, som vi tror, till att minska klimatavtrycket från den här stadsdelen då. Där var det ju framförallt en viktig insikt var just det här lärande av varandra och försöka sätta sig in i de andra parternas situation, vilka utgångspunkter man har i sitt resonemang och utifrån det kunna hitta samskapande i de här värdekedjorna då. Där kan vi hitta liksom en unik värde som kan komma Umeå och Umeåborna till gang. Vi jobbar ju nu mycket tillsammans med kommunen kring något som kallas för Färdplan 2030. Och det är ett strategiskt dokument som visar då på vägen framåt för Umeå i sin helhet för att kunna reducera sitt klimatavtryck. Sen har vi en mängd olika initiativ och projekt som vi driver tillsammans med olika aktörer i stan också.